August. Ja, hej, har jag kommit hem till Morris? Vad sa du? Har jag kommit till Morris? Ja. Mm. Jag heter Marcus Bengtsson, samma Morris som äger en pizzeria för övrigt. Jag äger inte någon pizzeria. Nej, du känner någon som äger en pizzeria? Jag känner många som äger pizzerior. Ja, men det förvånar mig inte ett dugg. Ja. Invandrarjävel, jag bara skämtar. Jo, det gällde en pizzeria där du var intresserad av att köpa. På auktion som vi kör. 10 000 spänn för ett... Det är alltså vedugn och allt, hela balletten. Så vi är intresserade av det. Du hade lagt ut en intresseanmälan på vår hemsida. Ursäkta? Ja. Vad heter du, sa du? Magnus Friberg. Friberg, du sa nyss Magnus Bengtsson. Ja. Eller Magnus... Marcus Bengtsson. Marcus Bengtsson Friberg heter jag. Magnus Bengtsson Friberg. Varför hakar du upp det på mitt namn nu då? Varför ringer du till mig och med såna här löjligt snack? Det är ingen löjligt snack. Varför anser du att det här är löjligt? Det här är ju business. Vi skulle göra affärer ihop, det var ju du som... Jag hör varför att... dig att tro att jag vill göra affärer med dig? Och så käften svartskalle, vad fan snackar om? Jag skulle, bara för att du hör att jag från Sverige var blatte jävel, är det därför? Är det därför du inte vill göra affärer? Fan, det här är nästan roligt. Vad fan är det för, varför är det roligt då? Fan, det är ju riktigt trevligt. Ja, men vadå? Du var trevlig mot mig och sa, varför ska jag göra affärer med dig? Ja, varför ska jag göra affärer med dig? Sluta bryt på någon jävla Al Jazeera-språk och lyssna på mig istället. Tomte. Svart tomte. Hur fan? Du kan ta den där pizzan, ta en av dina fettvalkar och skära av dem och sen kan du lägga dem på pizzan. Så tar jag och kommer att äta pizza med fett. Välkommen. Ja, det ska bli jävligt gott med pizza med fett. Välkommen när som helst. Okej, har du pistolen färdig då eller? Har du... Nej, det behöver ingen. Nej, men det gör jag. Det gör det. För jag är nämligen en liten skit som inte klarar mig utan uppbackning av min lilla revolver Colt 64 i fingret. Jo, men ett skjutglad finger och du får ha det väldigt bra. Ja. Det här var riktigt trevligt. Vänta, vart ska du någonstans? Har jag inte kommit rätt? Va? Till Morris. Vilken Morris? Ja, Morris. Nej. Du har inte kommit till Morris. Morris och hemlighetspåsen, är inte det du? Med din hemlighetspåse runt magen. Den där fettvalkan är med hemligheten där. Fettet. Vad är det som piper hela tiden, osynlighetspåse? Vad är det som piper? Vad är det som piper? Ja, är det ditt huvud? Nej, det är min andra telefon. Jag håller på att spåra det. Jag pratar med polisen på andra linjen. Nu jävlar, nu ska du spåra upp mig här. Nu ska jag spåra upp dig. Hur går det med spårningen då? Det går åt helvete. Ja, jag vet. Det är hemligt. Du kan ju försöka, eller hur? Du kan ju gärna spåra upp mig sen. Men du, det ska bli ett sant nöje att bli vän med dig då. Vad sa du? Det ska bli ett sant nöje att bli vän med dig. Jag tror att du känner mig redan. Ja. Ja, för att du vågar inte säga sånt här snack öga mot öga. Ja, visst. Du ringer. Jag är ju din polare, känner du inte igen rösten? Jag försöker göra med svenneröst här nu. Du ringer som en jävla miseria. Nej, men lyssna nu. Och då, vad fan, nu lurar jag skiten ur, va? Lurar du skiten ur mig? För fan, trodde du jag var svenne, va? Du, jag snackade med dig innan. Du trodde jag var svenne, va? Vad fan, jag snackade precis som en jävla svenne jävla och ringde till dig och ville ha den där pizzan med ditt fettvalk där, va? Ja, för fan. Men du, jag kommer över sen då. Och sen tar jag ditt fett och sen äter jag fettet. Varför äter du inte min kuk istället? Ja, därför jag är inte bög som du. Men nu har det så bra, bre. Ska jag ha det så bra? Har det bra, bre. Vart ska du göra, bre? Jag ska ta en buttplug i röven. Ska du göra det? Jag ska hjälpa dig. Ja, du ska slicka av buttpluggen sen efteråt. Men nu vill jag inte prata något mer med dig, men det var trevligt att prata. Varför vill du inte prata mer? Ja, därför att jag är mycket rädd. Det här var intressant, jag har tråkigt, kom igen nu för fan. Ja, jag försöker så gott jag kan, men varför? Ja, men vad fan, vad ska du prata någonstans? Lite finska och lite annorlunda, lite sådär. Jag vet inte vad jag pratar om egentligen. Nu tog luften slut. Tog luften slut? Nu pös luften ut ur magen. Fan om jag har du inga mer ord att säga? Nej, nu... Har du slut på ord för ordet? Det var ungefär alla ord jag kunde. Nej, du är säkert en sån här datanisse, Dakhri. Slå upp lite mer ord på internet. Ja, jag ska göra det då. Men du var kvar i luren. Har du några mer ord att komma med? Jag har tråkigt för fan, kom igen nu. Kör! Drive! Men ett samtal innefattar jag... Jalla bry! Prata för fan, kom igen nu, förhöra lite mer förolämpningar. Okej, nigger musik. Jalla, kom igen nu, ge mig ditt nigger värsta. Nigger musik, den passar för dig. Men inte för mig. Nigger musik, den passar för dig.
men inte för mig. Fan, du är hur kort som helst. Jag träffade en nigger en dag som spelade musiken. Han spelar musik som de gillar för 1000 år sedan. Niggens musik stank som ett ruttet lik. Men nu kommer han hit varenda dag och spelar sin musik. Hej då. Varsågod, Abri. Hem till dig, hej. Vill du hem till mig? Ja, hej. Vill du åka med mig, Abri? Ja, jag kommer över, hej. Kan åka samma bil? Ja, det gör vi, tja. Vadå tja? Tja då. Har du bråttom? Fan, vad många som inte lägger på. Har du bråttom, miseria? Har du ingenting mer att säga? Kom igen nu, en sång till. Men jag orkar inte. Du orkar inte? Ja, men jag får se om jag hittar något. Kom igen nu, din jävla mes. Ja, jag är en mes. Vad är det med dig? Bangar du redan? Nej, jag ska hitta någon. Fan, bangar du? Kom igen nu. Men jag måste hitta någon här. Jag kommer inte ihåg alla. Ska du hitta någonting? Jag har det mitt i huvudet. Ja, men fan, du var större nolla än jag trodde. Vänta, trodde. Jag ska hämta ett nummer här som jag har till dig här. Kineser, negrer och turkar inlagda i burkar, muslimer i burkor, sjuka ideal, tvångsreligioner, ett niggers banan, sug på en spice curve, det är mångkultur. Välkomna till restaurang mångkultur. Välkomna till restaurang mångkultur. Välkomna till restaurang mångkultur. Välkomna till restaurang mångkultur. Turkar och negrer, de knullar nyfödda, tror att de blir av med sin AIDS då. Vrina perspektiv, infödingsfasoner, ät upp en nigger, det är mångkultur. Välkomna till restaurang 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 mångkultur. Wow, wow, wow. Välkomna till restaurang mångkultur. Wow, Lord. Välkomna till restaurang mångkultur. Välkomna till restaurang mångkultur. Mångkultur, mångkultur, mångkultur. Fan, jag måste slå mig själv i huvudet. Hörru, vadå så du vet? Du är fortfarande skyldig mig 100 spänn. Fan, du vet vem det är eller? Självklart. Okej, okay, sorry. Sorry. Jag ringer sen. Du ringer sen? Ja, jag ringer sen. Varsågod, Abri. Nej, men fan, jag har annat att göra nu. Vadå du har annat att göra nu? Ja, men jag har lite annat att göra, bara skämta. Vad har du för annat att göra? Jag vill höra mer, kom igen nu fan. Jag ska bara runka lite. Nej, men jag skriver inga andra låtar, vi har bara för att skämta med dig, vet du. Ja, du gjorde det bara för att skämta med mig. Ja, för fan, det är lugnt. Det kommer jag inte gilla såna här skämt då. Ja, men du, då får du väl döda mig då. Ska jag döda dig? Ja, jag vet inte. Ska jag döda dig för? Jag vet inte. Tror du att jag är en våldsam person eller? Ja, du låter väldigt våldsam i alla fall. Jag låter väldigt våldsam. Mm. Hur kommer det sig att du ringer och pratar med mig om jag låter väldigt våldsam? Jag visste inte vem du var. Du visste inte vem jag var? Nej, för det var inte jag som gav numret. Har du bra? Var det som gav numret då? Ska vi säga det? Ska vi säga det? Stalker, säg det! Jag vet inte, det var någon på IRC. Ska vi berätta vem du var för en gångs skull? Vi gör aldrig det annars. Vem var det? Det var Morris, skrev han till att det var. Han som gav det. Nej, det var det inte. Ja, nu hittar inte Bubba det bara för det. Jag kommer inte ihåg vad fan det var för någon jävla. Jo, här var det. Ja! Han kallade sig för Ishimaru. Kallade han sig för. Ishimaru kallade han sig för. Så snacka med Ishimaru sen om det där. Amigo. Ja? Vacker dag kommer du eller någon av de där vännerna som sitter bredvid sig. Vänta, jag måste bara höja här. Jag måste höja för bevisens skull. Vänta, så. Nu. En vacker dag. Mm. Så kommer någon. Säg det där igen, för att jag avbröt dig med ett n. Så att säg hela den där. Okej, varsågod. En vacker dag, säg. En vacker dag, amigo. Så kommer någon av dina vänner som sitter där med dig och göra bort sig. Han kommer att gå ut och snacka om det här som ni har gjort. Han kommer att berätta för alla andra. Förstår du? När han gör det i den här lilla byn, så kommer jag få höra det. Då jag och du, vi ska dansa tango. Du var inte våldsam. Du var inte våldsam. Nej, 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 ingenting våldsamt för fan. Vi ska bara dansa tango. Okej, det är lugnt. Det är lugnt, va? Ja, du får. Gillar du att dansa tango, eller hur? Ja, men alltså, det är ingen fara för mig. Alltså, jag är inte rädd. För att dansa. Varför skulle du bli rädd? Därför att jag inte gått någon tangolektion. Har du hotat dig på något sätt? Nej, du sa bara dansa tango. Det är ingen hot. Jo, exakt. Det är ingen hot.
Nej, det är det jag menar. Ja. Det finns väl ingen anledning att hota dig. Du har inte gjort någonting. Du har bara ringt och varit lustig på telefon. Precis. Det var ju nästan halvkul. Exakt. Det är det jag menar. Så därför nästa gång, om vi träffas, om du vill säga vem du är, så kan vi ju ta och dansa lite tango. Mm. Eller hur? Alltså, jag tar det som en dejt. Absolut, jag tar det som absolut. En dejt. Ja. Det är absolut en dejt, det lovar dig. Det har du mitt ord på. Och det vi ska löften. Fan med, vi dansar hela kvällen. Eller så länge du orkar. Min vän. Amigo. Vem pratar du med? En vän nu också? Du vet vem jag är. Du vet att du jobbar. Nej. Vadå nej? Jag vet inte vart du jobbar, varför skulle jag veta du det? Du vet vem jag är, du vet vart jag jobbar, du vet vart du har ringt, du vet vem du pratar med. Ja, förföljelsemania, det har du, ja. Jag tror att jag vet vem jag pratar med. Okej. Okay. Jag tror att jag vet vem jag pratar med. Okay. Om det är du, det är du, om det inte är du, det är inte du. Nu vill jag gärna... Men, som jag sa, du vet vem jag är, jag vet inte vem du är. Så kan man också... Så här, sånt här lustigt snack, du kan komma hit och ta det öga mot öga istället. Varför som en fegis på telefon? Därför att jag är en fegis. Har du åsikter, har du någonting att säga, kom säg dem här. Men det är svårt för mig att komma ända där du bor, vart bor du? Är det svårt att komma ända här, där jag bor? Vart, vad är det för nummer förresten? Vad är det för nummer? Jag kan bara kolla, jaha det är ju 08, du kan ju köra på en... Hur visste du att du ringde till en pizzeria då? Nej, det var en kille som sa... Du spelar dum på telefon. Ja, det gör jag. Du spelar dum. Vad fan säger du att jag spelar dum? Jag är dum! Lägg av och håll på att snacka skit! Fattar du? Det där var roligt. Ja, jag bara skämtar. Ha det bra, Gabel. Du. Ja. Kom hit. Ja, jag kommer. Du kan komma dit. Rus. Kom hit, Rus. Rus. Vet du vad man kallar Gotlands Rus för? Rus. Är det Rus? Rus. Mm. Är det du? I can see I have offended you. Men nu måste vi fortsätta, vi har flera stycken att ringa till ikväll. Det är många som är ett tips här, så vi måste ringa vidare. Rus. Ha det bra, gabben. Rus. Ja, hej. Är det? Ja. Pizzeria. Pizzeria, ja. Är det du? Ja, det är jag. Ja, det är du. Och han ringer dig snart också. Alltså din vän, han är skyldig mig 100 spänn fortfarande. Jag vet vilken ni är, Abri. Ja, jag ska göra det, okej. Okay. Jag lovar dig, det här är ett löfte. Jag och du, vi ska dansa tango. Det svär jag på. Ja, det fanns en låt när de sjöng dansa tango för. Hallå?